Så, då var det dags för däckbyte på hjullastaren. Nu filmar vi inifrån. Jag vet att jag sagt att vi inte ska tjuvfilma, men jag ska försöka liksom hålla kameran så man inte ser så mycket. Sen har det inte hänt egentligen jättemycket, men skitsamma. Ska hämta hjullastaren, köra in. Jag tänkte att vi börjar med framdäcken idag. Jag har förberett dem här borta. Så tar vi bak en annan dag. Jag har typ 1,5 timme på mig, så att vi ska ju inte stressa när vi gör det här så att det händer någon olycka. Det är som tunga grejer. Och så när man är själv så är det dumt att stressa så det händer någonting liksom. Man får ju ta det lite lugnt. Och fram är ju ganska enkelt att byta, för då trycker jag bara ner lastaren i backen. Jag behöver ingen domkraft. Så det ska nog gå ganska smidigt. Men jag hämtar hjullastaren så kör vi. Sådär. Upphissad. Jag kör. Det går egentligen att ställa den i mitten så man kan ta båda. Men nu la jag hjulen i vägen. Och så tog jag skopan, det var enkelt. Så jag kör den här. Sen ställer jag om traktorn och kör den sidan. Det känns enklast och minst stressigt. Men jag sätter väl upp kameran på något bra ställe och så kör vi lite snabbspolning. Jag ska försöka surra lite ibland också. Jag gick ju faktiskt över förväntan. Jag hade ju förberett igår med att ta bort skärmarna och ställa fram de andra. Det är lite skillnad. Det här är ju 650 hjul. Som här är betydligt tyngre. Men jag ska jucka på det här. Det är ju höger fram på trucken och så ställer vi dit det sen. Det är väl då det är lite trixigt att vara själv när man ska få det att passa in. Sen tror jag att vi måste hoppa in och höja lite, för de där är lite högre. Men vi provar. Då återstår det bara sen att dra åt med långskaftet så man ser att det är åtdraget. Den här drar ju mycket, men det är dumt att chansa. Ska ta ut de här sen och spola av lite. Hade ju tänkt att tvätta innan, men som ni ser,
rätt grisigt. Jag har ingen vatten här ute än eftersom de håller på att koppla in det. Så det fick bli så här. Men det vart ju inte värst skitigt. Jag vet inte riktigt vad det vart för vinkel där, men jag sätter väl upp den här så provar vi här också. I need a top shelf drink to set me free. Don't a little bit of honey to make this go away. Don't even chew her prey, just swallow me whole. It's just a little bit of heart, but that's just how it goes. It's just a scratch, a little water in the tank like a flat. Oh, tired that you changed, just a bad dream, but I gotta wake up, let it go. Morning, keep on coming, I can use a blackout. Give me something to drink, cause I don't wanna think by now. Knock me right out, filling me up, it's just out of my mind. Looking at my confidence and talking to a stranger. She told me to leave and goddamn it, I see her point. It's time to go home, I know. But when I close my eyes, I can bet my money it's her I'm gonna see, and it ain't that funny. Sådär då var vi klar. Knacken hade dragit hårt som satan. Så det behövdes inget efterdragning. Men då var vi färdiga för idag. Det har tagit cirka 48 minuter från att jag rullade in. Så det får väl anses godkänt. Men nu kan ni se lite skillnad på fram och bak kanske. De ser jäkligt fjuttiga ut. Det här är inget att köra med liksom. Ser ut som ett däck för en barnvagn. Men här snackar vi. Och jag märker faktiskt skillnad i stabilitet när man kör med de här. Den blir jäkligt svajig och sen är det lite mindre lufttryck också på vintern. Men den blir svajig och så märker man att den är smalare också. Den vill ju sjunka som en sten. Sen de här mönstren driver ju inget vidare på sommaren, gegga. Nu är det väl för att de är dåliga också, men de här klackarna är ju som lite större. Så jag tror att jag är väldigt nöjd att ha både sommar- och vinterhjul faktiskt, även om det är lite drygt att byta. Men jag tror jag ska pausa för idag, spara batteri, så ses vi mest troligt imorgon och fixa bak. Då var det dagen efter. Vad är det? Torsdag. Jag har vält upp dem och hissat upp den här sidan. Det är en sån här luft. Kanske ska hålla i micken också. Det är en sån här luftomkraft. Så det funkar ganska bra. Men jag brukar ta en sida i taget för den blir ganska vinglig annars. Det känns bäst. Så jag sätter väl bara upp kameran och kör på. Jag tror inte det är så mycket snack från idag, för det är som samma princip. Men när vi är klara med det här sen ska vi köra ut de här däcken tillsammans med dem vi gjorde igår. Kanske även ha någon höjtryck så vi kan spola av. Kan ha fått igång vattnet. Och så ska jag visa er ett litet inköp jag har gjort. Så vi kör en speed up på det här.
just a bump on the road you're traveling on. It's just a scratch, a little water in the tire like a flat. Hold tight at the change, it's a bump on the road you're traveling on. Molly, keep on coming, I can use a blackout. Give me something to drink, cause I don't wanna think. But now, knock me right out, filling me up, it's just out of my mind. I'm working up my confidence and talking to a stranger. She told me to leave and goddammit I see her point. It's time to go home, I know. It's time to go home. So you can keep your change, just skip that pity. She wore me down and it ain't too pretty. When I close my eyes and I bet my money, it's her I'm gonna see and it ain't that funny. Det gick ju jäkligt bra faktiskt. Skärmarna ska jag inte ta idag för att jag inte har tid, ork eller lust. Plus att, ja egentligen så är det att jag tänker tvätta här innan och det orkar jag inte göra idag. Men annars går det ju jättefort att sätta på skärmarna. Man styr ju bara på dem egentligen på de här. Så det är ju riktigt lätt. Och så ställer man ju bara in då de här klicken och drar åt. Så det är ju ingen stor sak. Då är det nästan jobbigare att tvätta. Så jag tänker att vi ska köra ut den här. Köra bort däcken. Det är samma där. Jag orkar inte tvätta dem nu. Plus att jag har bara den där dåliga högtryckstvätten. Jag ska vänta tills vi har fått in hetvattentvätten och allt. Det är lätt att bara lyfta fram dem och tvätta dem då. Så jag tänker att vi kör lite hjullastare. Här är för övrigt lite sneak peek. Här ute har ni sett, jag har bara målat stolparna. Det är inget nytt faktiskt. Här är köket som ska monteras ihop av mig. Det blir helgens jobb. Och sen ska snickarna sätta upp det. Jag sätter upp kameran, så stuvar vi om lite grejer och så ska jag visa er ett inköp som jag fick hem idag. Jag har inte hunnit kolla på dem själv om jag ska vara ärlig heller, så att vi får kika på dem samtidigt. Här har vi dem. Containerskopa. Riktigt nice. Jag tänkte att jag ska ha lite skräp som jag pratade om att jag har där på baksidan.
Ska ha metallskrot igen som man sen kan fara med på Stena. Så kan ju de bara tippa direkt ur den här. Och så får man betalt för det. Och så kan jag ha en med skräp som jag ska typ återvinna. Övrigt skräp. Så har det riktigt bra faktiskt. Snygga. Ska jag vara helt ärlig så är det här 3 kubik. Jag hade tänkt köpa 4 men det fanns inte in i lager. Och så kommer de typ det kommer om typ 3 månader så jag orkar inte vänta. Men det är ju nästan bara bra, då slipper man ju överfylla dem kanske. Då får man fara lite oftare. Det tar ju ganska lång tid innan jag lyckas framkalla 3 kubik skräp. Men det var nog allt för den här vloggen. Nu ska jag ställa de här på något snyggt ställe så länge. Och så ska jag in och ladda för en ny arbetsdag imorgon. Nu blir det faktiskt ett tag utan videos här igen. Det är jättedåligt här nu, men kameramannen ska iväg utomlands. Och jag har lite annat, så det har en bra vinter, men det blir en liten hackig vår och försommar här tyvärr. Men så är det.